Närmare! Vissa med yrtet nu på. Nej, nu riktigt yra. Sedan folk håller sig på plats. Nej, nu behöver vi. Kommer det nog mål. Hoppas att ni är fasta. Oj, vittu va. Så vinner ändå ändå. Nää. Paitsjo! Paitsjo! Nu. Mitä, mä vaan laitan hommat kuntoon nyt. Shoot! Liuta se. Liuta se. Taas. Että spurta båda fötterna rakt i ansikte. Det är inte alls något dåligt. Jag står och tog det här. Vittu, vi fäst på någon satans bolle. Eikö ollut paitsi jo? Sai. Det är trött nu, nu har vi spelet. Oj! Oj! Vad är tunnel kanske? Ja. Ett sådär. Nu! Jo! Det måste vara som har vätska i kroppen. Nära nå, det är nära! Så är det bara pihalla. Låter bekant som den här där. Rulla Danne! Vad menar du med Danne nu? Just det. Han hinner då. Oj, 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 oj. Första mål. Yeah! Tack, spits här! Han som har kopplat här. Ja, nu var en fråga om andra. Vi håller med lajskor. Ja, vittu, med sån shit. Oj, där! Nu! Nu! Nu då, den där, den. Ja, ja, nu! Let's go! Oj, oj, just då. Bra! Ja, vad skottet? Oj, oj, visst! Nej, vitt och sparkar. Men vi är bara! Ja, det är det. Nu, in med mål! Någon där fjäll. Stor del av den här. Fajt, ja. Här är två. Kom igen. Ja, ja! Han sprang in med den här ifrån. Jag tror oikeasti niin, että pomppaa just tänne maalivahtiin. Just noin.
Nu. Yes! Yes!